Mustafa och jag är kurd från Turkiet. Och jag är 10 år. Hej, jag heter Amir och jag är 10 år. Jag är från Palestina. Hälften Palestina och hälften rumän. Hej, jag heter Abdi, jag är 7 år och jag kommer från Sverige. Hej, jag heter Amin, jag är 7 och jag är från Sverige. Jag heter Zane, jag är 11 år kron. Jag är Irak. Hej, jag heter Ahmed och jag är 12,5 och jag är från Sverige. Hej, jag heter Akram, jag kommer från Somalia. Jag är 11 gammal. Don't you worry, child. See, heaven's got a plan for you. Don't you worry.